Ismo 48, lärare och organisatör som efter 23 år i skolans tjänst önskar förändra bilden av sig själv som välkammad förebild. Rock'n'roll is not dead. O64, morfar och farfar till 4 små tjejer. Börjar bli lite trött på blinka lilla stjärna och trollmors vaggvisa. Och nu vill han ha något svängigare att natta med. Det ska ju bli 4 rockkids. Patrik 46, en riktig nörd som efter sina tidigare projekt har tröttnat på att vara mesig pastor. Nu är det musiken som ska rädda stoltheten och imagen. Göran 53, har alltid älskat Carola, Nanne Grönvall och Charlotte Pirelli. Efter åratal av rökningar gör han nu ett tappert försök att ta sig ur meloträsket. Men kommer han att lyckas? Your crew divides your blood like ice. One look could kill my pain. Your flame. I wanna love you, but I better not touch. Don't touch. I wanna hold you, but my senses tell me to stop. I wanna kiss you, but I want it too much. Your skin so wet, black lace on sweat. I hear you calling and it's needles and pins. And pins. I wanna hurt you just to hear you screaming my name. I wanna touch you but you're under my skin. Deepin. I wanna kiss you but your lips are venomous poison. Your poison running through my veins. Your poison. I don't wanna break these chains. Poison. One look could kill my pain. You're free. I wanna love you, but I better not touch. Don't touch. I wanna hold you, but my senses tell me to stop. I wanna kiss you, but I want it too much. Too much. I wanna taste you, but your lips are venomous poison. Running deep inside.
inside my veins, burning deep inside my veins.